И en ryttarförening är medlemsavgiften 250 kronor. Det betyder att du har fasta avgift på 250 kronor. Och sedan kostar varje ridlektion på 145 kronor varje ridlektion. Vilken eller vilka funktioner visar kostnaden i som en funktion av antalet ridlektioner? Så ska vi kolla 145x. Då är den här. Nej. Det ska vara 250 där. Och sen det skulle finnas 250. Där finns den. Och 145x. Okej. Där 250 och sen 145x. Så det måste vara C och D.